Slik at dere ser poenget. Når jeg løser opp perfekte forutsetninger. Fordi under perfekte så har det en bestemt effekt. Nemlig ingen. Da må dere merke dere hvor viktig det er med perfekte markere. Og hvis dere ikke liker perfekte markere, så må du si ifra. Men markere har sine effekter også. Men hvis du gjør det imperfekte, så skjer det noe. Og først, i perfekte kapitalmarkere, så har vi vel bare en generelt oppsett. At vi stiller oss et spørsmålstegn her. Så vi passer på gjennom investeringsbeslutningen, strukturbeslutningen. Kan nå ledelsen også påvirke gjennom dividendbeslutningen? Da problemet med dividendbeslutningen er rett og slett oppsummert i to spørsmål. Det er rett og slett mønster på dividenden vesentlig. Og hva er det vesentlig i forhold til? Nemlig verdi. Det er alltid verdi vi snakker om. Ja. Vi har jo aldri tatt andre ord i munnen. Vi snakker om verdi. For det er jo liksom det som har vært hovedmålsetningen. Også dette med hensyn på konsum. Og så, vær som man gjør det. If it does. Hva er det som påvirker dem? Så, vi vet hva som summeres opp. Det er dividendestrømmen neddiskontert. Så, hvis vi ser på dividenden, kan påvirke da selskapet sin ordinære pris på aksjene. Det vil faktisk være den endelige bestemmende faktor på verdien i selskapet. Så er mønstret viktig i stedet for nivået. For ledelsen, for aksjonærene så er det selvfølgelig verdi. For ledelsen så er det bare spørsmål om allokering. Hva er det allokering mellom? Jo, det er å beholde pengene. Og hvis du som leder, du vil gjerne beholde pengene. Haha, Aker. Aker-gutten. Sånn. Mens han har egentlig ingenting han skulle sagt. For det var jo prinsipalene som tar den beslutningen. Sånn. Legg dere merke til at faktisk at i Norge i dag så er det styret som bestemmer dividenden. Men merk dere en liten regel til. Styret kan ikke bestemme en høyning av dividenden som er foreslått av administrasjon. Fantastisk beslutning. Denne står helt klar i aksjeloven. Men ok, vi lar det ligge. Og da er det, hva er det da denne her kontantstrømmen etter skatt da? Hvor mye skulle han betale ut som dividende, og hvor mye han skal holde igjen? Så vi går løs på den der først. Så legger vi merke til tilbake til den fysiske investeringen opp mot den finansielle. Vi får en optimal beslutning i tilknyttet til investering og konsum, og vi har beslutning på dividende. Se ned på X-aksen. Den kommer automatisk. Og der er klar regelen slik. Du investerer. Det du investerer, det beholder du. Det holder du tilbake. Resten går til dividende. Bang. Løsning enkel. Og du har som selskap ikke lov til å sitte og bygge opp store kontantbeholdninger. For det er dødkapital. Til hva? Husk på at bedriften skal forfølge internrenten. NB. Men det er lettere sagt enn gjort. Så. Residual. Det er restledde. Altså etter investeringen er tatt, så taler vi utbytte. Så dermed så har vi følgende. Først,
Vi kan då rätt och slett utveckla en beslutningsregel. Så den överskuddet som du har, håll tillbaka en för investeringar. Så länge det är investeringsalternativa. NB. Nu var det igen ska vara positiv. Och då har vi tillbaka igen till dividend irrelevancy hypothesis. Som säger rätt och slett att dividenden har ingen betydning. Det skulle inte ha påverkning för vad är värdin i sällskapet? Jo, den knyter till kontantströmmen. Så dividenden har absolut null effekt. Också mönstret. Så det är kun ett fejlet som kommer från att vi har en investeringsbeslutning nåvärdi baserat på tillbakahållt överskudd. Det förutsätter en del ting. Husk på det. Jag sa ett perfekt marked. Och det betyder att också i verklighetens värld. Nu ska vi gå mot den här världen här. Och vad är slags argument som framförs för att dividenden har betydning på ett sällskapsvärde? Och då är det väl enkelt för att ta vilka effekter det har. Det är inte det, men det är grejt. Okej. Vi kan ta den traditionella först. Den traditionella synen på dividendbeslutningen. Det är rätt och slett det är bättre med, som det står här, bird in the hand. Det här vill hellre ha kontanter. Så, det är bättre i vilket som helst tidspunkt. Ett pund dividende är faktiskt bättre än ett pund tillbakahållt. Kofa, det är märkligt. För det jag sa det också. Det må ju ha en total missförståelse till ledelsen. Ledelsen må du sätta igång några av de projekten som är negativa. Fällkapitalkostnad, något sånt. Okej. Okay. Så the bird in the hand. Säger rätt och slett att det företräcker att istället för att sällskapet ska bruka det till att reinvestera så vill det hellre ha pengarna som aktionärer. Och då kan du säga det early payment. Gör ingenting med själva förrättningsrisikon till sällskapet. Men det kan ändra en investors hållning till risikon. Så dagens dividende är därmed ansett som mer värdefull än tillbakahållt överskudd. För hållningen till risiko är imperfekt. Och då undervärderar du framtida dividendeströmmar som framtidig tillbakahållt överskudd vill ge dig. För det är tillbakahållt, det blir ju reinvesterat, inte sant, i nåvärde. Så det företräcker att få pengarna nu istället för en gång i framtiden. Bör du inte ha. Det var första argument. Två. En arbitrage criticism. Så vad är det den här ser? Ja, den ser väl så pass enkelt att det skulle inte vara någon effekt av att du betalar ut dividender på värdien i sällskapet kontra att du sitter med aktier. Visst det är forskjell, så kan du trade det fram till forskjell, handla det fram till att ta ut extraordinära avkastningar. Vi kallar det abnormal returns. Det vill säga att du får den normala avkastningen, du får mer än det. Abnormal.
Och det är mest som man prövar att beskriva detta. Huvudargumentet. Visst, du har två sällskap som är identiska. Men det innehållet, det håller olika belopp tillbaka. Och det som då dessa blir bedömt värdevärdet olika, så vill marknadsprisen på dessa två sällskapen också vara i olika vikt. Det vill alltså inte ligga på SML. Security market line. Så vi har identiska varor med olika pris. Ja, då vet du att ja, flytta mellan lommen är smart. Köp och sälj. Köp billigt, sälj dyrt. Det är som vanligt. Så vi har olika varor. Det är som att köpa ost, inte sant? Du går på Rema och får den billigare än på Coop. Men det är det intressanta. Nu ska jag hoppa lite. Varför ungdom går och köper cola på bensinstationen framför på Rema 1000? Det är halvparten av priset. Jag tror jag betalar 28 kronor för en sån här liter. Och det går ju det jämt. Vad är det jag får pengarna ifrån? Bara kastar jag på båten. Är det idioter eller? Spörsmål. Varför köper du cola på bensinstation till 28 när du får bara Rema till 12? Rema, det kan gott gå till någon annan. Alltså. Det är grejt. Okej, det var avspåring. Men det är identiska varor, du. Det är samma här. Så det jag kunde tänkt mig, det var att gå och köpa dessa flaskorna på Rema och så sälja det till bensinstationen till 20.50. Så jag får, visst jag får lov att stå utanför bensinstationen och vara salgsobjekt, så går jag och köper på Rema och tar med mig en kassa och så säljer det alla ungdom som kommer och köper brus där. Så. Men det får jag lov till. Så, då kan jag bli rik på 0,0. Arbitrage. Det är ett enkelt exempel på arbitrage. Samma som ja, jag ska inte gå in. Låt oss gå vidare. Homemade dividends for corporate dividends. Lag din egen dividend, inte sant? Så visst aktiemarknaden hade satt mer högre värde på tillbakahållet överskudd än dividende, så vill det rätt och slett vara en möjlighet för sådana arbitragetransaktioner. Buying shares, selling shares. Du ser hur du ska köpa och sälja det här. Men märk dock, med en gång du har sådana spekulanter, så träcker du marknaden bak igen på plats. Och därmed så vill du se värdefunktion med en gång. Men visst du inte får lov till att göra det, visst du inte har spekulanter så ser det här, ja, så vill ju detta vedvara. Så, detta med extern finans, extern finance, detta med hämta kapital, extern fram. Detta med att du har lov, enkelt för dig och inte så enkelt. Så när du har möjligheten för att hämta finans extern fram, visst du exkluderar det, så vill du se att beslutningsregeln för en ledelse i ett sällskap som önskar att maximera aktionärens sin värde, ja, det behåller mest möjligt cash earning. Behåller det to invest in projects, alltså investera i projekt med positiv nåvärde. Det som nu det är inte möjligt att hämta den kapital, external finance. Before all the net cash earnings had been allocated, could be paid out as dividends. Så den är ett viktigt argument, för då är inte marknaden längre perfekt. Så dividendpolitiken var rätt och slett att se på det som en residual efter att investeringen beslutningen var tatt. Då kan inte längre dividenden bli sett på som tillfällig.
residual. Fordi at du har ikke tilgang til ekstern finansiering. Det kan nærmest stoppe gunstige investeringsprosjekter ikke blir vedtatt, altså prosjekter med positiv nåværdi. Men jeg har jo alltid sagt at hvis du har et prosjekt med positiv nåværdi, så vil det jo bli finansiert. Det skulle ikke være noe problem. For da henter du det ekstremt fra. Men det et spørsmål. Så er det ikke vært bedre at du har hatt sånne selskaper som investering, innovasjon Norge, i stedet for å gi billig kapital, burde ikke det heller hjelpe til med prosjekter som har positiv nåværdi? Nei, det er ikke viktig. Ok, la jeg også denne saken ligge. Med en gang da du har ekstern finansiering, da tror jeg ikke argumentet holder lenger. Da har du mulighet til å hente kapital når tid du vil. Men det er klart, husk på hva XSL betalte for å gå på børs. 45 millioner. Hvor lenge holdt Daimler-Benz på å spå opp informasjon for å bli notert i New York? 6 måneder. Hva det koster? Fryktelig mye penger. Ok. Sier ikke mer om dere. Klientell. Det sier vel seg selv det. Vi har noen kapitalimperfeksjoner. Transaksjonskostnader, renta, kapitalrasjonering for enkelte aksjonærer, det har ikke nok kapital altså, kan påvirke. Med andre ord så kan ikke du personlig justere dividenden. Du klarer altså ikke å justere mønstret slik at du kan spise deg tjukk og feit på en annen måte. Unnskyld uttrykket. Konsume. Så, simpel eller enkel verdimaksimering kan godt være en may not. Altså, det behøver ikke nødvendigvis være et ønskemål for aksjonærene. Som dermed som nivå eller mønstre på formuen og mottagelsen av den blir viktig. Ja, da får du en ny dimensjon på dividendbeslutningen. Spesielt kan då vi få en situasjon som sier at disse som har slike ønsker på mønstret, de går inn i de selskapene som har det mønstret. Slik at de får spise tjukk og feit. Sånn. Konsum. Tilfredsstille sin konsumbehov. I praksis, må vi si det slik, da. Det vi har sett, spesielt i USA, og det er jo der de fleste studiene på akkurat dividendene har gjort, men det har blitt gjennomført i Norge også, og i Europa, og ikke minst i England. Det vi sitter og ser, det er at det er følge en stabil og en enkel identifiserbar politikk, dividendpolitikk, altså beslutning. Aksjonærer som har konsummønster, ja, de rett og slett velger da de selskapene som tilfredsstiller det mønstret. Og dermed så må du se hvordan jeg tar da dividende, konsumbeslutninger og justeringer på det her. Da kan vi konkludere. Så i et imperfekt marked, den beste tilnærmingen som vi har sett i praksis, derfor er en konsistent dividendepolitikk. Konsistent, altså over tid,
vara enig med sig själv att detta gör vi. Och det vi ser speciellt i USA då, det är att det är cirka 25% av årsgudet det betalas som dividend. Och det blir det. Och visst det justerar det, så har det extrema effekter på värdien på börsen. Bara gå och se lite grann på enkeltsällskapet som nu Apple bestämt sig för att betala dividend. För då är klientelleffekten borta. Då ser att klientellerna, klientelleffekten, ägarna av aktierna smäller upp. För de har konsumenter önske få sitt ägarskap. Så, och då kallar det klientell. Så amerikanerna, det är stort sett, då kan man säga att det är önskar sig ägare med stabilitet som önskemål. Och det är väl ett snitt igen. Bästa snittet jag kan tänka sig. Nu ska inte du utelukka att, ja, visst det refererar tillbaka till Norge, så kan du märka att det enkelt sällskap betalar ut dividend där. Men bankerna har varit normalt sett väldigt flinka till det. Därför så har du sett att stort sett så vill det vara ett klientelleffekt på norska banker. Men det ändrade ju sig totalt på 90-talet när det gick konkurs ändå varenda. Så varför sitter då norska staten och äger DNB? Jo, det vet jag får dividende. Utbyte. Stora också. Så varför ska staten ha det? Det må du också ta ställning till. Så som signal, märker jag det att alla information är inte inne i priserna. Det vill alltid vara insidig information. Det har du hört om helt säkert. När han akta grindar för exempel för att ha tagit och hivt in i rättssalen. Det är andra också. Vad är det som skedde? Jo, han handlar på insidig information. Men, hur ska du ge ifrån dig insidig information då? Visst du har insidig information som leder. Ja, det är väl ändå dividendemönstret ditt. Så visst du sätter ner dividenden. Ja, då vill du ha en väldigt negativ signal. För då kan du säga att du antar att din framtida kontantström vill gå ner. Men visst du sätter upp dividenden, så har du ett signal om att du antar att din framtida kontantström vill öka. Och därmed kan du bara tänka igenom dividendemodellen. Och så se på effekten med att dela på K. Därmed så vill du se att något ändrar dividendemönstret. Signals. Sitter mer. Skatt gidder ikke jeg trakke opp. Men det er viktig altså. Du vet at vi betaler 28% skatt på utbytte i dag. Hva er norske investere har gjort? Dere vil ikke snakke om det. Hva har jeg gjort? Er det noen som vet det? Når de slipper å betale utbytteskatt? Ingen som vet det. Shit altså. Dere vet jo det. At hvis du ikke har etablert et holdingsselskap i ditt navn, så kan du flytte all den kapital over til det selskapet uten å betale utbytteskatt. Inntil du tar det ut. Så då kan du bara putta de pengarna in där och så låna tillsvarande. För låna på de här utbytemidlarna får du säkert billigt. Och lever gott. Nullskott. Du får till och med fradrag för räntorna på den gällan. Så skatt är viktig, folkens.
Det är ganska stygga effekter. Så när vi ska ändra ägarskap för exempel från ett sällskap till ett annat, så en generationsskifte. Vad gör du? Eller generation, så en ägarskifte. Låt kalla det generellt ägarskifte. Ja. Då är sån holdingsällskap extremt viktigt. Slipp undan en del, och så kan du godt säga det slik att är detta olovligt? Fullt lovligt. Ingenting är olovligt här. Du driver skatteplanläggning. Det är det du gör. Och det må du få lov till. Det är vitsen med att betala för mycket skatt. Du tar ju hänsyn till dig själv först. Normalt sett i alla fall. Skönt? Normalt sett. Så får du se vad du gör. Okej, okay. Jag sitter med där på skatt. Så ser jag lite grann på empiri. 72, jag bara nämner den. If dividends are seen by an investor as a means of sending signals, then we would expect share prices to react to unexpected changes in dividend policy. Så pass enkelt. Alltså, hvis det sker uventade ändringar i dividendutbetalningarna, så vill du också se ändringar i prissättningen på sällskapet. Och det var pettigt, 72 större. Så må dere huske på en fantastisk bok av Elton & Gruber om investment analysis. Den kom väl ut på Elton & Gruber. Alltså Elton är ju en legende. New York University. Jag var så heldig att jag fick lov att följa han i ett sån i Bryssel i på 90-talet. Han gav solid intryck. Så då märker dere det att vi är slett inte nödvändigtvis på höjden här i landet när det gäller dessa ting. Det är utlänningen som har stort sett har kommit med nya idéer. Och när jag snackar om utlänningarna så är det inte nödvändigtvis USA. Det är lika mycket andra land som har funnit ut, och det är mycket dyktiga folk där ute. Fantastiskt dyktiga människor. Och det knyttet til spesielt på grunn av disse muligheten for å tilknytte seg toppfolk, sånn som amerikanske universiteter har, fordi de betaler det utenom. De betaler det fantastisk godt. Altså, en professor i USA på et toppuniversitet, han tjener alvorlig mye penger. Men han bør jo undervise. Og så har ikke han så store klasser som vi har. Han stort sett samler det i en små gruppe. Och så kan han namnet på hver enkelt där, okej? Och så säger han till dere, nu ska vi ha en föreläsning. Men jag kommer att spöra dere nästa gång om spørsmål. Och hvis ikke du klarar att svara, ja, ut. Det var på MBA-nivå i Chicago där jag upplevde det. Och det var akkurat det samma. Och det var en helt ordinär student. Så det var ganska tufft alltså. Här får du lov att sitta utan att reagera helt på någonting jag säger. Skulle ju vara förbudt. Jag skulle absolut fått lov till att bidra här. Kanske då var enkelt där, okej? Kunde fått 15 minuter och fortälla mig vad du har upplevt genom denna semester här. Var enkelt där, okej? Det har du gått med på. Hvorfor ikke? Fem minutter presentasjon. Men dividend decision. The dividend decision. Så det var Gruber, ja. Det var han vi snakket om. Elton & Gruber. Då var det skatteklientell. Och att det noen investere ønsker å få mer ut som aksjegevinst enn dividende, mens andre vil ha motsatt.
reverse. Deras bevis och genom sina studier så visste det sig att tax clientels do exist. Alltså skatteklienteller. Det kan bära det att någon är flinkare att undgå den skattesystemet än andra. Och så är det ju slik att i Norge så är det ju fullt möjligt att ett annat sällskap kan äga ett annat sällskap. Och de kan slippa undan utbytesskatten, ikke sant? Vi har ett holdingsällskap upp på igen. Visst du tar utbyte. Det är inte nödvändigt att du tar utbyte heller. Så shareholders, high dividend paying companies. Lägg märke till det. De fann det här. Alla redde på så tidigt som 70. Som sa det att visst du går in i sällskapet med hög utbyte så har det lav skatt på det utbytet. Motsatt. De som har hög utbyteskatt betalar inte utbyte. Vad har vi gjort med norsk förmögenhetsskatt? Vi tvingar bedrifterna att betala skatt. Betala utbyte för de ska betala skatt. Vad kan vara en Gahr Støre sa? Han betalte nästan 2 gånger intäkter sitt för Stortinget i förmögenhetsskatt. Han ska leva. Han måste alltså sälja aktier för att leva. Så förmögenhetsskatten är ett förfärligt liten, äckligt liten sak. Nu ska jag inte ha någon anföring mot förmögenhetsskatt. Låt mig vara helt försiktig. För dock så slipper du säkert undan. Men husk på det igen att du kan lätt få han väck. Du lånar pengar. Så varför tror du Dali och Co har enorma palasser och hytter på fjället? Men det kan du tänka på själv. Tänk själv! Vad han sa om vaktmästaren. Sånt? Tänk själv. Okej. Konklusionen är vi vet inte helt. Pass på hur verklig världen ser ut. Det är effekter av det. Och därmed så får du inte skillnad mellan land. Och fördelar av en bestämd dividendbeslutning är då avhängig av hur det personliga påverkat. Och det personliga påverkningen är då knyttet till imperfektioner i marknaden. Så. Så märker du det att det inte nödvändigtvis är en påverkning, det är flera. Det kan vara konflikter. Så det är, hvis du ska flykta, det är bara att hålla an från en konsistent dividendpolitik. Och så det är det stort sett det vi ser i, speciellt för amerikanerna. Och det betalar utbyte då i kvartalet. Det har ju inte gjort det nog. Det är kanske en gång i år. Men det har blivit vanligt där borta i alla fall att det betalar utbyte ganska ofta. Vart kvartal. Det var det svart. Ja. Nu var du happy. Sånt. Happy ending. Klockan är 3:50. Det passar väldigt bra. Nu är du färdig. Stort sett. Det är 2 ting som jag gärna vill och ska se lite om nästa gång. Som du ska få en viss smak i bit av. Det är för att vi har snackat ganska mycket om likevikt i förhåll till kapitalvärdemodell. Till detta med risiko och så vidare. Men då har jag sagt också indirekt att det är ett marknad för risiko. Vad hade vi funnit ut för att få risiko bort? Ja, vi har utrett en terminmarknad. Financial markets, futures, forwards, derivatives in general. Derivata. Har du inte hört vad deriverar till? Vad är det för något? Hur du utleder en ny funktion av en existerande. Så hvis du har en funktion på en aktieprisprocess
Den kan vara mer eller mindre komplicerad. Den kan vara uhygglig komplicerad. Men den kan dividera med hänsyn på den underliggande. Då. Och då har jag ett derivat. Och då är jag plötsligt in i termina. Optioner. Swappa. Så det utleder instrumentet för något som ligger under. Så det, låt oss säga, det är väl där min forskning ligger. Så när jag nu presenterar arbete på forskningsbasis så är det mer på sån terminkontrakter och prising av det i förhåll till ett risikotankegång. För det är en, när du köper en option så ingår det en försäkringskontrakt. För det är för väck nedsidan. Så istället för att jag går ut och säger något sånt som att jag står här på bestämt med en aktie här där jag har tap här och ger vinst här, jag skriver bara G på norsk. Det är minus då självklart. Och så köper jag en aktie här. Yes. Smått. Då ser du grejen, när jag sitter med en auction så går prisen ner så tappar jag. Topp. Och så vinner jag. Sånt står du. Är ni? Och alla hoppar på självföljning att marken ska gå upp. Som det är sjelden jag. I alla fall för den auction som blir köpt. Så vad den processen här kan jag beskriva. Den här som ligger här, som så det här, den S-en som står där. S över minus S över S är lik en drift. DT över ett sekund plus ett stöjled över en vinnarprocess. Vad är en vinnarprocess? Ja, det är rätt och slett. Det är bara en träckning från en fördelning. Bara för stöjen. Jag måste ha stöj här. Så. Slik att jag får det. Får han till att hoppa. Sånt sådär. Träck från en normalfördelning så får han till att hoppa slik. Så kan jag gradera då och hoppa. Med den sigma ända. Den kan vara en. Då försvinner han. Visst jag vill ha han till att hoppa kraftigare så är det såhär 2, 3, 4, 5. Och då får du plusbruk helt av dig. Hopp! Det var som man sa han Björnstern och Björnsson. Hopp, Carolina. Hopp! Så. Det var avsporing. Så. Men, nog med det. Visst, jag tar en derivat från den där. Som jag kallar optioner. Så, det är den mest avancerade. Jag kan gå för att få väck hela risken. Så kan du märka att jag kan bruka en grön först. Jag kan köpa en terminkontrakt. Som så slik ut. Så säljer det möjligheten för att sälja den en gång i framtiden. Så. Och resultatet det är ju det att all risk är väck. Men då klarar jag att behålla uppsidan. Jag vill behålla uppsidan. Så vad gör jag med optioner? Jag tar och gör sån. Jag sitter med den auktionen. Och så gör jag en ting till. Jag köper mig en salgsoption. Den kostar lite. Så jag tar den ner om nullen här. Så jag tar den bort hit och så tar den upp. Och så plötsligt så går den upp. Den processen kan jag beskriva matematiskt. Resultatet av den där skriver man blått. Nedsidan är väck. Jag bara behållt uppsidan. Så den salgsoptionen som jag köpte sammansatt med spotposition baktion är blivit en köpsoption. Nedsidan är borta. Dermed må dette prises utifrån at jeg ikke har risiko.
Jag må vara risikoneutral och bli priset därefter. Detta kommer till att gå smitt in i. Och så mörker marker och att det är optionsmarknader för aktier. Optionsmarknader för indexer. Det är optionsmarknader för ström. Det är optionsmarknader för oljepris. Det är optionsmarknader för kaffe. Det är optionsmarknader för till och med karbon. Handel på karbon i Europa. Optionsmarknader. Ja, jag visste dock listen sist. Ja, det tror jag också fick se. Det var inte få. Så, jag ska ge dig ett inblick. Kort. Men det är inte komplett, det klarar sig. Så det vill jag däcka lite grann i, på tisdag. Första, delvis lite in i andra timmen. Och så ska jag också ta med mig ett annat optionsmarked som vi vet existerar. Och det tror jag är viktigt för att ha ett vår mening om. Det är också valuta. Och valuta är rätt och slett bröckar, inte sant? Mellan två land. Det är en bröck som säger att hur många norska kronor du må betala för att köpa en euro. Hur många norska kronor du må bruka för att köpa en schweizerfranc. Och så, om du är smart, så ser du att den bröcken ser slik ut. Nok över euro. Det är en bröck. Den står 8. Kan jag snu den? Kan jag snu en sån? Hur jag ser det? Ja, det är väldigt enkelt. Se nu kan jag. Så jag bara går bak där då. Då gick jag ut av tavlan, så jag har inte lov till det för han där kan där uppe. Först du kan sätta den där och slik överste. Så att du har norska krona överst och så sätter du den andra på andra sidan, sätter du euro, nok euro. Se vad som sker. Du kan egentligen bara stå i det talet. Men nu har du dubbelbrök. Hvorfor får du den väck? Ja, du snur den. Euro mot nok. Ja, nu kan jag snur euro mot nok här också. Det är lov till. För då har jag gånger både upp och ner. Ja, men då står det en här. En gång är den. Och euro nok. Ja, men då har du nog på att skriva 1,8. Ja, 0,8333 är det något sånt. Eller 0,16 är det? Ja. Beklagar. 0,16 är det. 6,7. Stämmer inte det? Nej, 1,8. 12,5. Ja, tack. Flott. Så där kan stå då. Då står det kommer inte en europea att betala för en norsk krona. Valuta är kämpeenkelt. Det är bara att lägga ifrån dig komplexiteten. Bara lära mig att bruka bröckerna. Så förstår jag ju allt. Så slut och tänk vanskelig. Världen är mycket enklare än du tror. Så. Man måste huska på också att när politiker börjar uttala sig om norska krona är svag. Vilken riktning går han då? Vi brukar den här notationen ha. När den norska kronan är svag, vad sker med den kursen då? Ja, då går han upp. Han går upp! Han är stark. Vad betyder det? Här går han ned. Det är världen. Och bara hör när du får politiker att uttala sig i enkelt sammanhang, så gör det stick mot sånt.
Det som klarte det, en sån lokal byggning här. Han är här från Molde. Det var en Bondevik. Han uttalade det till och med på TV:n. Det började ju sitta han. Sånt. Så, hvis du ska uttala om ting, speciellt valuta, så är det så enkelt som det här, så bör jag få det rätt. Spörsmål! Nu är klockan 4. Så att, klart att du brukte upp 10 August. Fullständigt idag igen. Så vi snackas nästa tisdag och då är det väl egentligen bara kosetimme. Vad med bollar och brus? Ingenting. Ingen som spenderar bollar och brus. Nej, väl. Optioner, lite grann nästa gång. Och så, visst det är ett önskemål, så har vi onsdagen igen. Och då, visst du önskar det, så ser vi på eventuellt problemställningen som du har. Och så går vi tillbaka och ser på enkelte ting som ska gentas. Uppgavemässigt. Husk på att i huvudsak så vill uppgavene som du har fått i examen vara i form av uppgaver som är knyttar sig till uppgavesättena. Inte så väldigt många sådana intrikata spörsmål knyttar till kanske slå av, då kan du få lite fördelar.